captain speaking. We'll be landing in 10 minutes. Nu, hörni, är vi på väg till den stora moskén här i Dubai som jättemånga åker till och besöker. Jag ser det redan, den är ju fan gigantisk. Det är helt fantastiskt, kolla jag måste visa. Det här har ni nog sett på Google och på lite inspo-bilder. This time we're going to see it in real life. Vi kommer vara här några timmar. Alltså det är... Åh oh, nej. Tur att det är klart. Tur att den bajar. Vi kommer vara här. Alltså det är en sak vi har velat besöka jättelänge. Det här blir... Det här kommer bli så... Gud, hans kamera droppade i marken. Gud, det här kommer bli så spännande. Vi har med oss Oscar som kommer filma lite. Hej Oscar. Vi har köpt oss en GoPro också där jag kommer filma. Det kommer bli så jävla kul. Alltså kolla hur det ser ut. Oh my god, kolla. Det är helt sjukt. Vi har precis gått in här, jag fick gå in, vi killar och tjejer fick gå in på olika håll och så fick jag byta om till en sån här fin klänning. För så fick en skitstor storlek, så jag såg ut som, alltså var jättestor, sen fick jag byta till en mindre. Och de var jättesnälla, alltså det var lite mysigt faktiskt. Och ni fick gå in på ett annat håll, ni fick på, eller det här, ni fick på er andra eller är det era egna? Det här är min. Okej. Okay. Jag tog med min egen. Smart. Och, men jag var ju så orolig att jag skulle behöva köpa en, men det fanns på plats. Och nu så behöver man gå runt för att vi ville komma in där. Gud, alltså det är så häftigt, kolla här. Helt sjukt. Så fint är det. Nu måste vi försöka ta oss in och fota lite och filma lite. Okej, vi har precis gått in. Alltså det här är det sjukaste stället jag varit på. Kolla här. Alltså det är så... Alltså jag vet inte, jag får en sån här... Jag blir glad att vara här. Jag blir jätteglad. Det är så himla fint. Och det vet inte, det händer typ någonting med kroppen när man typ är här. Jag vet inte, jag bara blir så himla glad. Det är så himla fint. Skyltar, man får inte hålla om varandra, man får inte liksom, man får inte hänga på varandra, man får inte peka på... Vi fick ju inte stå så här. Nej. Men det förstår man ju, vi anpassade oss efter allting, det var bara lite awkward istället. Ja, eller så var vi vana. Man vill ju göra rätt liksom. Det var fint. Jag sa till Oskar, jag bara, så det blir inte att man åker tillbaka hit, det är verkligen bara en gång man åker dit. Ja, vilket ställe alltså. Nu är väl tanken att vi är en timme hemifrån, så vi skulle behöva få oss lite kök. Åka hem. Åh, herregud vad det är. Ja, nu blir det också. Ska vi röra oss härifrån eller? Ja. Lite grann. Ja, nu ska vi dra och käka. Hej då. Alltså. Det här skulle Jack ställa. Jack bara, jag tar en meny. Hon bara. Han bara, vad ska du ha? Jag bara, jag vet inte. Hon bara, det här är för 5 pers. Alltså, vi kollar hur mycket mat. Jack, du tog inte det här själv. Ja, men alltså. Vad fan skulle jag veta? Ja, kolla vad vi får. Kolla dricka, vi får en och en halv liters Pepsi till. Och så fick jag så här 6 muggar typ. Kolla här, har du fler muggar. Det räcker till för oss alla, ingen behöver. Hej allihopa, idag så ska vi ha en skitrolig grej. Vi är faktiskt på väg till öknen. Yeah. Det här är typ det vi har väntat på så länge. Vi är med oss
vi har bästa Sofie med oss. Det kan bli en hel dag tills Emily vill säga hej. Tjo. Här är vår mamma. Vår 20 mamma. Nej, det ska bli fett kul, så det tar typ, vad tar det, 45 minuter dit? Ungefär. Mm. Och sen ska ni få se på some good shit. Ah, yeah. Så det här är våran chaufför. Say hello. Hello. What's your name? Aziz. Oj, vad som är. Jag kan inte hålla mina öron. Nej, men gud vad han drar. Fan, den här gick ju av. Men så. Det var bra. Kolla mina öra. Åh, vad snygg. Så det är 1 och 5. Captain speaking. We've been cleared for takeoff.